Jaha, tjing tjong, välkomna till den här videon. Jag tänkte faktiskt att jag skulle gå igenom hela mitt produktsortiment, alltså på kemsidan då. Sen självklart har jag massa mikrofiberdukar, borstar och alla såna här grejer. Som ni ser så har jag ställt upp alla mina produkter framför mig. Och vi börjar på en gång med mina schampon. Jag har ju två sorters schampon. Vi börjar med det som jag heter Purify. Det är alltså ett helt vanligt vaxfritt schampo. Säg att man kan kalla det för ett glansschampo. Oerhört kraftfullt schampo, lämpar sig mycket väl till tyngre fordon och även typ som vintertvätt. Väldigt högt blandningsförhållande, det är nästan 1 till 2000. Så att en sån här liten flaska räcker till nästan 100 tvättar. Det adderar ingen avrinning eller någonting sånt, utan är bara ett väldigt kraftfullt bra schampo som såklart ger jättehärlig glans, men fungerar fantastiskt bra i foamgun och liknande då det skummar väldigt mycket. Jag får ju oftast frågan vad som skiljer mina två schampon, för jag har ju ett blått schampo också som heter Purify S, och det är ju mitt keramiska schampo. Nu är det ju väldigt luddigt, vad är keramiskt? För man kan köpa en keramisk lampa, kniv, whatever, det används väldigt flyktigt. Men kontentan är att det är oerhört fin glans i det då. Så att till skillnad från det gula schampot så lämnar det här en lätt keramisk hinna efter sig som gör att du får en fantastisk glans. Och så att när man är färdig och har tvättat bilen så ger det ungefär en timme eller två innan man utvärderar glansen, för att det här behöver härda ut lite. Så att det som skiljer mellan de här två, då är det ju att det gula schampot, det är lite mer kraftfullt och har högre blandningsförhållande, medan det blåa, lite klenare schampo men ger en bättre glans. Det här är 1 till 1000 ungefär i blandningsförhållande, så fortfarande väldigt högt. Och det som jag tycker är kul också, till skillnad mot, jag ska inte säga många andra, men båda skummar väldigt bra. Det är sällan med så här hög glans att man faktiskt får så högt skum som den ändå ger. Så att som sagt, vanliga Purify, för det kan använda till vilket fordon som helst. Men vill man götta på sig lite extra, eller alltid tycker jag, så ska man köra Purify S, för att den ger bättre glans. Den här är också testvinnare i Teknikens Värld 2019, så att absolut en av mina storsäljare. Men jag tror ni kommer bli jättenöjd med båda schamporna. Sen har vi min absolut överlägsna storsäljare, och det är Refracten. Det är jag kallar det för en keramisk quick coat. Det är ju, vad ska man säga, tänk er ett sprayvax 5.0. En produkt som är väldigt enkel att använda, vansinnigt dryg. Kan användas på både blöt och torr bil, men är tänkt att läggas på torr bil. Då kör man alltså bara dusch i en mikrofiberduk. Drar ut en sida på valfritt fordon, typ lägger ut ena dörren eller skärmen, vänder på duken och buffar av. Så den här ger ju en lätt skyddande hinna som håller upp till ett par månader. Jag ogillar skarpt att säga att specifika tider på saker och ting, för jag har själv aldrig köpt en produkt som håller eller utlovar nästan det som står på förpackningen, för att det är ju helt beroende på vad ni har för grundförutsättningar, vad har ni för, hur använder ni, hur mycket kema använder ni. Ja, ni förstår, men i och med att den är så jäkla dryg, det är väl kanske, säg på en stor bil, säg en Volvo V90 eller en V70 eller någonting, då är det kanske 8-10 dusch på en hel bil. Fördelen med den här också, det är att ni kan blanda ut den med vatten, så man kan späda den hela vägen upp till 1 till 10, det vill säga att det är 90% vatten och 10% produkt. Och då kan använda den som en wet coat. Och vad är då wet coat? Det är när ni har schamponerat bilen, spolat av den så att den fortfarande är blöt. Då blandar ni ut produkten, duschar på hela bilen. Sen spolar ni bara av den med högtrycksmunstycket, och så kommer ni få fantastisk avrinning och jättehärlig glans på en gång. Det här är nästan lite så här TV-shop-varning på den här produkten, för att man kan använda den på glas, på plast, lacken, ni kan ha den på fälgarna, ni kan slänga på det på dojorna, ni kan ha den på mattorna in i bilen, ni kan ha den på plasten in i bilen. Den funkar till det mesta. Men fantastisk produkt som ger en jättehärlig glans och en superfin avrinning och är så jäkla enkel att använda. Det enda som alla keramiska produkter har, de har en fiende, och det är sig själva. Så överdosera inte den här produkten. Känner ni er lite osäker, blanda hellre ut den med lite vatten. Men en fantastisk produkt som, det här är verkligen mitt signum, eller vad man ska kalla det. Sen så går vi raskt över till de nästa två produkterna jag har här. De heter Apex båda två. Den här adderar ett lätt vaxlager efter sig. Samma sak gör med Apex Plusen. Medan den här då har mycket mer lubricerande egenskaper och även
lite kralligare, alltså rengöringsförmåga. Så att den här kan ni med fördel använda på era typ rallybilar, racebilar och liknande, även om man åker på utställningar och så. Man har fått lite flugor i fronten medan man var på väg från tvätthallen, man vill rengöra sina fälgar eller någonting. Vanliga, men Apex Plusen funkar faktiskt också förvånansvärt bra, men den har inte alls lika mycket rengörande egenskaper och ger således ännu högre glans. Jag tycker att man med fördel kan använda Apex Plusen ovanpå refrakten eller andra typer av skydd. Det här är liksom bara the final touch, medan den här är lite mer som sagt rengörande egenskaper, så att den funkar galant i stort sett på alla typer av ytor. Den här kan också ha på plast och glas och allting sånt. Men i och med att de egentligen inte ger någon adderad avrinning, de gör inget jätteextra så liksom, utan det är bara boosta på glansen med den här, och den här är rengörande. Men som ni kanske har sett på jag gjorde en produktvideo på Apex Plusen också som finns här på kanalen, så fungerar den faktiskt oväntat bra även att rengöra saker med också. Här har vi min glasputs Vision. Den finns ju i 2 versioner. Den finns som en Vision Plus med avrinning, det vill säga att när ni lägger på den på rutan så kommer det få en jättehärlig avrinning. Och sen har jag min vanliga Vision som är utan avrinning. Så att jag tycker att med fördel man kan använda, självklart får ni använda båda. Jag tycker att den utan avrinning, det är ju faktiskt egentligen en bättre glasrengöring. Den gör ju lite renare eftersom den inte lämnar efter sig någon hinna. Så att man kan ju med fördel använda Vision utan avrinning och sen lägga på refrakten ovanpå. Så får man typ motsvarande effekt. Eller så använder man bara Vision Plus som har avrinning i sig. Så att det får ni helt avgöra själva. Självklart fungerar den här produkten fantastiskt även i hemmet. Ni kan ha den på speglar, i köket, duschväggar och sådana grejer. Vision Plus är skitgrym på duschväggen hemma faktiskt. Så att en vanlig klassisk hedlig glasputs, inget magiskt sådär. Jag har ju samma sak där, det finns en produktvideo här under också på den. Men jätteenkel att använda, luktar fantastiskt gott och jättebra produkt. Sen har jag min APC som är en interior cleaner, eller en allrengöring är det ju primärt, men den är inte alkalisk. Så att den är helt safe att använda på textil, på plast, på skinn, alcantara och allting sånt. Och ni som följer mig har sett att jag har använt den på alla möjliga ytor. Den fungerar fantastiskt tillsammans med min borste och en mikrofiberduk. Man kan även ha den typ rengöra däcksidor, motorrum, lite vart ni vill. Den stora fördelen med den här är ju att den även har en odörblockerare i sig, så att den fungerar jättebra och släcker lite unken doft och sådana grejer. Och vill ni boosta på den lite extra så tar ni och duschar på mattorna i bilen, stänger dörrarna och låter fläkten vara på in i bilen så att ni kör på återcirkulerande. Fungerar också helt magiskt i hemmet. Man kan med fördel späda ut den, men tänk då på att den här odörblockeringsfunktionen kommer att sänkas något. Så att ju mer ni späder ut den, ju liksom sämre blir den. Så att ni får laborera lite fram själva vad ni vill. Den finns i 2 versioner. En som luktar citrus, som är liksom neutral och fin. Ingen blir arg eller ledsen. Och så finns det en som är med vattenmelon. Så att för er som vill ha lite sötare doft så är det bara att välja vilken av versionerna ni vill ha. Och annars som sagt, den går att använda på det mesta liksom. Så allt på insidan är helt safe att använda med den. Sen så har vi min lilla däckglans Refined. Det är en petroleumbaserad produkt, det vill säga att det är olja. Och den är tänkt att ha på däcksidorna. Fungerar fantastiskt även på plast, så att ni kan använda den för så här torr, tråkig plast på utsidan. Man kan självklart använda den på insidan, men i och med att den är petroleumbaserad så luktar den ju lite starkare. När man är färdig då, det är egentligen bara hälla ut i en liten pad, dra på och se till då, i och med att den är petroleum och oljebaserad, så blandar den sig inte så här fantastiskt bra med vatten. Så se till att det är torra ytor som ni lägger det på. Sen när den har torkat så lämnar den en ruggigt fin hinna som stöter bort allt, alltså smuts och vatten och sånt. Däcket kommer hålla sig längre, eller hålla sig fräscht längre, och även plasten kommer hålla sig jättefin. Väldigt universell produkt också. Du kan ha den på plasten under motorrummet. Ni får helt enkelt testa er fram vad ni gillar. Jag såg någon som hade lagt på det på sina gummistövlar och varit ute och slaskat runt i, och funkade skitbra på det också. Sen går vi vidare till min Relieve som är min fällrengöring. Ni kan ha den på aluminium, magnesium, titan, borstade metaller.
och även på lacken faktiskt. Så att det blir en kemisk reaktion så att den kommer att bli lila när den är färdig. Så att det är bara att duscha på, låta den dra en stund. Ni ser när det blir lila och sen är det bara att spola av. Vill man använda den på lacken för flygrost, framförallt om det är en vit bil, så kommer ni verkligen se. Då kan det sitta som små så här orangea prickar på bilen. Och då är det bara att duscha på den även på lacken. Självklart behöver man inte göra det så jäkla ofta, det gör man lite då och då. Duscha på den på lacken, låt den dra, det blir lila, spola av. Så att inga konstigheter. De här brukar ju lukta inte jättelajban, som min första version jag hade luktade ju bedrövligt. Man använder ju timetylglykolat som är en typ variant på svavel. Så att det blir lite så här, tänk dig ett koncentrerat pappersbruk. Nu är den nya versionen som vi har. Så jag har dels gjort den lite tunnare och sen så är det faktiskt lågaromatiska råvaror i den. Och sen har vi försökt dölja den då med lite peppar faktiskt som sänker den här doften. Så att luktar man rakt ur flaskan luktar det inte superkul, men när man väl använder den och duschar på den så är det ju inga problem alls. Sen går vi raskt vidare till mina 2 avfettningar. Då finns det ju min Dissolve som är en kallavfettning och Extracten som är en alkalisk avfettning. Det här är ju, om man inte är vrål inne i bilvård så är väl kanske det här rörigaste att hålla reda på, för att oftast åker man till macken, man köper någonting som heter superavfettning eller megastarkt hit och dit och tror att det ska vara svaret på alla livets gåtor. Men då är det som så att den här Dissolven som är en kallavfettning, den tar alltså bara petroleumbaserad smuts. Det vill säga asfaltsprickar, oljefilm och allting sånt. Så att om man duschar på den, låter den dra ordentligt, den här ska man använda först. Man duschar på den, låter den dra, då kommer det bli som svart som rinner ner, så spolar man av. Och sen om man känner med fingret, då kommer det ju vara smuts kvar. Så att man måste alltid använda en alkalisk avfettning. Min blandar man ut 5-10% i vatten. Självklart så kan man blanda ut den mycket starkare. Den här tar ju all form av organisk smuts, alltså jord och sand och skit och flugor i fronten och liknande. Vill man använda den som en fluglösare så kan man ju faktiskt med fördel köra den hela vägen upp till rent. Den fungerar även på extremt smutsig inredning och liknande, kan man spä ut den och använda. Så att också en väldigt universell produkt, och det här tycker jag, många är ju sådär, ja men jag behöver aldrig använda avfettning. Jag lovar er, ni kommer behöva avfettning. Så att är det bara en avfettning man ska ha i livet så är den alkalisk, men självklart en kallavfettning behöver man också. Kallavfettningen ska man inte använda lika ofta och den kör man från dörrsidorna och neråt, eller från dörrsidorna, handtagen och neråt. Oftast om det inte är så att man har varit ute och sladdat runt någonstans där det är hur mycket asfaltstänk och grejer som helst. Men den alkaliska fungerar också väldigt bra typ att foama till exempel, så man får ett tjockt härligt gräddigt skum, och då får man bara se till att man blandar ordentligt med skruven på sin foamgun så att man får det rätt. Ja, så att det här är liksom bara en väldigt snabb, kort introducering av vad är det för produkter jag har. Självklart, jag har även ett keramiskt vax som heter Magnify. Nu håller jag på att uppdatera det till en version 2, så förhoppningsvis när ni ser den här videon så finns den redan ute och den kommer vara i krämform. Och ja, annars, det här är liksom, här har ni verkligen ett grundutbud för att kunna tvätta och hålla era bilar i topptrim. Så att ja, som vanligt, till nästa gång, tjing tjong!